Federationen växer har Staffan varit inne på och den mognar också. Vi ser fler praktiska implementationer och det här ställer lite andra krav på oss har vi märkt också. Dels så blir vi fler medlemmar, det är helt annat tryck på supporten och de här praktiska implementationerna gör ju också att det blir större volymer att hantera. Så att vi har blivit betydligt fler för att hantera det här och vi lägger ganska mycket fokus på att effektivisera och automatisera en del av våra processer. Det här kommer också att märkas utåt för de som jobbar med tekniska processer mot oss. Jag ska säga att har man fler frågor kring de här saker som jag nu springer igenom i mitt PowerPoint-rally här så är det bara att hugga mig i pausen, skicka ett mejl till vår kundtjänst eller något liknande. Mycket av det här står på webbplatsen också. Zambi har tagit fart. Hur många här inne känner till Zambi? Oh. Ganska många i alla fall. Det här är en liknande federation i vårdsektorn. Och det här är goda nyheter för skolfederationen att den här tar fart faktiskt. Därför att vi kan sno rätt mycket därifrån. Zambi har mycket högre krav på många områden. Vi snurrar det här systemmässigt i princip på samma plattform som skolfederation. Och vi såklart får ju nytta av de här större, de högre kraven som vi har inom Zambi. Och har man implementerat den här infrastrukturen, så väldigt många här representerar ju kommuner. Och kommuner jobbar med skolsektorn, men vård- och omsorgssektorn är också en viktig fråga för kommuner. Och den här infrastrukturen vi använder för skolfederationen kan helt och hållet återanvändas i Zambi. Vi ska titta på det här i eftermiddag lite grann, då kommer vi beröra sådana här arkitekturfrågor i en annan punkt. Och det här gäller också en del tjänster som finns i båda de här federationerna. Och vi får också en betydligt bredare plattform för utveckling. För mycket av utvecklingen av federationerna görs ju tillsammans medlemmar emellan. Och här har vi ett stort stöd av ganska tunga IT-organisationer. Så det här... Kan du få bäring på skolhälsa, elevhälsa? Om eleverna blir friskare, det vågar jag inte. Men det kan det definitivt få. Jag tror att vi har en hel del sådana... använda dem inte annat i skolan som kanske behöver finnas i båda de här federationerna. Det underlättar. Jag tror att det här som Roland var inne på, interfederation, ja, det kommer förr eller senare också här. Vi har en väldigt ren skolfederation, skolhuvudmän, tjänsteleverantörer. Men när man vet ordet av så är det då andra parter som kommer in som måste hanteras på något sätt. Så att så länge vi kan hålla här rent, med fördel gör vi det. Men interfederationsproblematiken kommer dyka upp här också. Så är det. Men för skolhälsan kan man också säga att befinner man sig på en kommun som finns ansluten till båda de här federationerna, då inte interfederation behöver inte ens finnas där för att man ska kunna realisera det här som en enda användarupplevelse. Så att det finns massor med fördelar med att Zambi faktiskt har tagit skarp drift här och är på gång. Och jag tror att när Zambi väl rullar ut sen så kommer det gå mycket fortare i den federationen. Edgerom i skarp drift. Ni såg ju vad fantastiskt Edgerom är och hur använt det är på många ställen. Det har ju varit igång ett tag här nu som pilot och sen så trodde vi att vi nästan var på gång skarp, men sen var det lite omförhandlingar i det och avtal och sådär. Men nu finns den här som en tjänst och vi är redan igång. 6 medlemmar, kanske inte låter jättemycket, men det är nog en snabbare start än skolfederation faktiskt om man tittar på inledningen här. Jag tycker det är lite intressant också att man har ganska stor spridning på typen av medlemmar. Jag hade nog gissat att de första 10-20 medlemmarna bara skulle vara kommuner här. Man har redan en friskola och en myndighet med det här. Vilken friskola är det? Vi måste prata mycket eftersom det streamas då. Så att, just det. Frågan var vilken friskola och det här är Minerva-skolan i Umeå. Kan det vara. Ny attributprofil från SIS. Jättebra. Attributen, behoven utvecklas ju hela tiden. Man ser när de praktiska implementationerna kommer igång så ser man att man behöver lite olika typer av uppgifter. Och då är det bra att den attributprofilen utvecklas. Det är också lite jobbigt för att då har vi pratat om attribut på en viss nivå och sen säger vi att förresten det här attributet kanske inte var så bra. Vi ersätter det med de här. Vi ställer krav inom citationstecken på nya attribut. Det kan vara lite jobbigt att göra den här resan när det kommer ändringar, men det här är väldigt bra. Det är SIS som gör det här jobbet. Stora huvuddragen i ändringen här är att vi har tagit bort den här indelningen i bas, standard och utökad attribut. Den indelningen fanns där därför att man ville lite grann pedagogiskt tala om att
basattribut är nog inte så farligt att lämna ut, för det är inte så kritiska personuppgifter. Medan i andra änden av de här utökade attributen, tänk till väldigt noga innan ni släpper de här. Det här tolkades som att basattribut var någonting man måste ha för att få vara med i federationen, medan utökade attribut var lite mer valfritt. Och det var aldrig syftet. Så att där borta i nya attributprofilen, något enskilt attribut har tagits bort och några tillkommit. Och så har det några saker som har varit väldigt efterfrågat, det är att kunna ange till exempel det här med förvaltning eller någon liknande organisatorisk del, för det hänger ihop med hur man handlar upp läromedel väldigt mycket. Och så lite bättre möjlighet att beskriva roller och så vidare. Och så personuppgiftsbiträdesavtalsmallen. Jag tror dagens längsta ord kan det vara. Staffan nämnde den inledningsvis. Hur många kände till att det har kommit en sån här mall? Några stycken, bra. Den här efterfrågas ganska länge och den finns nu. Det är bara att hämta den på webbplatsen. Den har börjat användas i praktiken, vet vi, och vi är jätteintresserade av att få erfarenheter kring den här också, återkoppling. För om man nu jobbar med den här mallen och ser att man behöver byta ut stycken, skriva om dem och så vidare, så låt oss veta det. Och så har det gjorts en massa annat. Webbplatsen är utvecklad, Agneta berättar nog lite mer om det. Nya tekniska miljöer har vi etablerat. Det var rätt intressant, för det gick faktiskt väldigt bra, måste jag säga. Jag var lite nervös, för det är ganska enkel förändring vi gjorde, eller inte så enkel i vår ända, men enkel för medlemmarna. Men trots allt ska den här förändringen göras. Alla måste göra ändringen. Där funkade det över förväntan bra. Där gjorde alla ett jättebra jobb. Så gå hem och klappa alla era IT-människor på axeln och säg vad duktiga ni var, för det var de. Massor med mässor och event. Det jag vill säga med den här är att har ni något lokalt event, någon liten lokaldragning, man vill ha skolfederation på agendan, så hör av er till oss så kommer vi att hälsa på och berätta lite grann om vad vi håller på med. Men sen kommer vi till det riktigt intressanta passet här. Det är ju vad som är på gång. Det här är vad som har hänt sedan den 16. Och det är klart det har hänt lite mer än så där. Men i stora drag det där. Det vi jobbar med nu, jag är lite irriterad på den här. Livscykelhantering av användarkonton. Hur många här tycker att det kan vara ett problem ibland när man ska dra igång inför en termin och så har man massa tjänster som redan på förhand vill veta en massa om mina elever på min skola? Någon som har upplevt det problemet? Ja, en och annan. En del tjänster behöver verkligen inte känna till användarna innan användarna finns i den här tjänsten. Man kan bygga en tjänst på smart sätt så den inte behöver det. Men om jag nu jobbar med schemaläggning, där jag som pedagog behöver schemalägga mina elever på något sätt innan terminen har dragit igång, då måste ju användarna finnas i tjänsten innan vi har börjat. Och här hjälper inte riktigt den här sameliginloggningen oss, för att där kommer uppgifterna när vi loggar in. Så hur gör man det här då? Ja, ibland så skickar man Excel-filer med massa användaruppgifter. Ibland så har man ett mer strukturerat format på datautbytet. Men det finns inte riktigt ett enhetligt sätt att göra det här. Så att, och det här är många som har satt igång nu, kommit igång med skolfederation, så direkt som ett brev på posten så kommer den här frågan. Kan ni hjälpa oss? Finns det någon standard för det här? Hur kan vi hantera det här? Så det här håller vi på att titta på. Det handlar ju väldigt mycket om hur kan man förpopulera sådana här konton? Hur kan man uppdatera de här uppgifterna under resans gång utan att användaren loggar in? Och hur kan man i slutändan faktiskt döda de här kontona ut hos tjänsten? Utan att tjänsten behöver uppdatera. Utan att jag som skolhuvudman behöver skicka massa uppgifter till tjänsten. Utan gör det här automatiserat på något vis då. Och standardiserat så att vi gör det på samma sätt. Inloggning för appar, kommer prata om det i eftermiddag också. Det är Roland som kommer hålla den sessionen. Det jag vill trycka på här är att framförallt så fokuserar vi på de som har appar som enskild tjänst. För det går att lösa det här redan idag. Och jag tror att många löser det här idag. Som om man har en webbtjänst så går det ganska enkelt att se till att man får inloggningsfunktionaliteten att fungera för sin app. De som enbart levererar en app, de har en lite tyngre resa. Så här kommer jag göra sitt jobb och jag tror att det kommer underlätta även för de som har både webbtjänster och appar. Interfederation.
Det pratade Roland om alldeles nyss. Och vi har fått en fråga här från universitetsvärlden. Där man, särskilt i gymnasiesidan, så finns det ju faktiskt så användare som alldeles snart är på väg in i universitetsvärlden. Och här börjar vi kunna se nytta av att faktiskt kunna logga in i de här tjänsterna då med skolfederation. Och det är klart att då kan man ansluta de enskilda tjänsterna som finns i SVAM idag till skolfederation också. Men varför inte interfederera? Så att jag vet inte var det här tar vägen. Kanske så är vi på väg att interfederera. Och interfedererar vi med SVAM då kanske inte Edugain är jättelångt bort sen. Jag vet inte. Och så har vi ännu mer på gång. Självbetjäning för administratörer. Det kan vi prata mer om. Behov av att förenkla implementationer. Den här frågan dyker upp jätteofta. När man sätter igång ett projekt. Så man pratar ibland om skolfederationsprojekt. Jag vill säga att det är aldrig skolfederationsprojekt. Det handlar om att vi vill införa digitala läromedel och verktyg i skolan. Och så finns det en liten komponent där här som kan vara skolfederation. Men det blir alltid projekt. För plötsligt är vi någon portalleverantör. Ett gäng olika digitala läromedelsleverantörer, integratörer och skolhuvudman. Och vi alla måste komma på, okej, vad ska vi göra i just det här projektet? Där har vi fått rätt mycket frågor om man vill att vi på något vis hjälp oss beskriva hur det här kan se ut. Finns det mer vi kan standardisera? Konkreta lösningar för specifika användarsituationer. Vi har sett hur läromedelsföretag och skolhuvudmän tittar på en specifik situation och kommer upp med fantastiskt bra lösningar på hur man kan bygga bra användarlösningar. Borde de här kanske lyftas upp och etableras som standarder i skolfederation? Finns det en massa andra exempel, men det man måste fråga sig är, vem gör all den här utvecklingen då? Staffan visade ju en bild här i inledningen där han pratade om skolfederation som ytterst samverkan, och så kom lite gemensamma standarder och gemensam infrastruktur där innanför. Och då kan man ju titta på vad är inte skolfederation. För här finns det ett stort missförstånd ibland. Det är ingen tjänst man kan vända sig till. Man går inte till webbsidan skolfederation och hittar en produkt där. På samma sätt som om man går till någon av läromedelsbolagen eller går till sin e-posttjänst. Det är paket av standarder och vi snurrar en infrastrukturkomponent. Men det är inte en tjänst man vänder sig till på det sättet. Så att vi kan ju inte jobba i det här lagret med all standardisering. För det här är ganska lite. Alltså vi har en gemensam infrastruktur, men vi är inte en central inloggningstjänst. Så att väldigt mycket av det som utvecklas händer ju där och där. Och i interaktionen däremellan. Så att vem ska egentligen göra all den här utvecklingen? Jag skulle vilja säga att det är den som räcker upp handen. Är det någon som räcker upp handen? Staffan tyckte att det kunde passa bra med ett citat här från IETF, eller som någon har nämnt om IETF. Hur sker sån här utveckling egentligen? Hur utvecklades internet? Satte sig några kloka gubbar ner och pekade med hela handen och bestämde att nu ska alla göra så här. Nej, det är inte riktigt så det går till. Vi tror inte på kungar, vi tror inte på presidenter, vi tror inte ens på att vi sätter oss vid ett bord och har en handuppräckning om frågan, utan vi har en grov konsensus om det här är vad vi låsta komma och på det här sättet. Och sen så börjar vi bygga, vi börjar göra, vi börjar implementera. Sen lyfter vi de fungerande exemplen och så standardiserar vi dem, gör en lösning av dem. Och alla kan bidra i det här. Man kan lämna förslag, man kan belysa problemställningar, man kan engagera sig i SIS-arbetet, man kan driva eller delta i en arbetsgrupp inom skolfederation, medverka i piloter, arrangera erfarenhetsutbyten. Vet man inte vilken ände man ska börja så hör man av sig till oss och så hjälper vi er igång. Nu tänker jag lämna över till Agneta och så hoppas jag att jag körde in lite tid och inte körde över. Tack Robert.